Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom kvadratkomplettering sidan 41 om du vill uh, hänga med, <laughs> förlåt för det um, i matematikboken M2b Ja uh, yeah. uh, Vi kan, kvadratkomplettering är ju ett sätt att uh, lösa en andra gränsfunktion, när uh, det inte är oh, en hel kvadrat om man säger så. Den som vi kommer att använda här är ju A minus B upphöjt till 2 och sen A plus B upphöjt till 2. Så vet vi att A upphöjt till 2 minus 2AB och därmed B upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt 2. till 2 minus 2AB plus då Därmed B och 7 till 2. Det är den som vi ska, ska använda här. Därför det är kvadratkomplettering, heter det. Okej, okay, hur gör man det? Till exempel eh, den här nu då. Vi ska eh, följa bara hur man gör eh, så att eh, du lär dig så småningom hur man uh, fortsätter att uh, använda den här. Kvadratkomplettering är väldigt väldigt bra verktyg för att kunna lösa eh, fullständiga undergräns Det finns pk-formel som du kommer att få i din eh, formelblad men den här lär den här är väldigt väldigt eh, kraftfull eh, verktyg. Så vad ska man göra då? Jag skulle göra att jag har, eh, jag har sista här nu så ser du att jag, det här är mitt A upphöjt till 2 och det här är mitt 2 AB. Den här mellanting. Okay. Så det betyder att den här är ju 10 där är ju 2 multiplicerat med 5 multiplicerat med X. Det betyder att min B är ju 5. Så om det här plus B upphöjt till 2, den sista upphöjt till 2 så tar jag 5 upphöjt till 2. Där adderar jag till båda då. Därför att all, den här är en ekohund. allting som du gör på ena sidan, du måste göra på andra sidan. Hur gjorde jag egentligen? är Jag har dividerat 10 med 2 och sen upphöjt till 2. Det gör jag så här, 10 dividerat med 2 Upphöjt till 2. Det är det som jag har gjort egentligen. här. Så. Om man har gjort det här riktigt så det blir så här direkt. X är där med 5 upphöjt till parentes upphöjt till 2. Det blir som den här. Jag lika med om jag adderar den här 416, 416 med 25 då har jag 1 eh, 441. Okay. Om man har gjort rätt den här nu så tar man båda uh, ledd, uh, vad heter den nu då? Quadratrotat Kvad, kvadrat, av båda Ser då. Så har vi x plus 5 är lika med positiv negativ. Jag kan tänka att 400 är ju uh, 20 så det måste vara med ettan där det måste vara 21 där. Okej okay? Är det så? in book oh okay so so on we stutter rho da led me fm dar fm so for the x elikamad negative fem plus minus sugar at so we first the x node r at negative fem. at area me sugar at the area 6 tone or except two area negative fem. at at stutter me sugar at area negative sugar 6 Okej, så det på det sättet. Det beror på situationen om vi pratar om längden då negativ 26 kommer vi inte använda därför att det finns ingen negativ längd. Men om vi pratar bara talet då har vi två rötter. Ska vi titta till nästa så har vi x upphöjt till 2 plus 12x minus 13. Jag vill inte ha 13 där så där är båda led med 13 så. Där det är det 0. Så har jag x upphöjt till 2 och därmed 12x är lika med 13. Och där är 12x nu. Vad jag gjorde innan så dividerade jag den här med 2. Dividerade jag 12 med 2 och sen upphöjt med 2. Det betyder att jag har x upphöjt till 2 och därmed 12x och därmed 6 upphöjt till 2 är lika med... Ja, oh, jag ska göra det här också. 12 genom 2 upphöjt till 2 är därmed 13 är e lika med 13 och därmed 6 upphöjt till 2. Så man skulle ha gjort det rätt så den här kvadreringsregeln omvänt nu då. Så har vi x plus 6 alltså a plus v upphöjt till 2. Och så har vi 13 plus 36 det är ju 49. Så tar vi rutan ur till båda. सो फॉर वि एक्स अदार मेंस एलिका नेगेटिव हुई सो ओमी सत्तर बोदल एट सिक्स सोहार एक्स एलिका मेड नेगेटिव प्लस मीनू एटो नेगेटिव सिक्स अदार में हुई सोहार एक्सपो So är så har vi negativ 6 subtrarerat med negativ 7, eller negativ 13. Okej. Vi tar en till tycker jag. Nu är det 10 i del 2 minus 10t. Nej inte 10, 10 i till 2 minus 10t minus 11 är lika med något. Okej, så jag vill inte ha 11 där so så adderar jag den här med 11. Så är det 10 i till 2, inte x. T, upphöjt till 2 Subtera med 10t och sen är lika med 11 och sen adderar jag det med 10 genom 2 upphöjt till 2. Så adderar jag den här också med 10 genom 2 upphöjt till 2. Så jag är tio 10 t upphöjt 2, subtrara 10t aderar med 5 eh, upphöjt till så här är det 11 är därmed 25. Så, så, som du ser där nu så har jag om man har gjort den här rätt så har jag t subtrahera med 5 därför att vi har negativ före 10 där och upphöjt till 2 är lika med 36. Tar man rutan ur till båda led så får vi t subtrahera med 5 är lika med, de tar varandra där 36 är positiv negativ 6 och där båda led med 5 så har jag T är lika med 5 plus minus 6 så T1 är ju 5 plus 6 är ju 11 T2 5 minus 6 är ju negativ 1 Så det var det. Så om du känner dig att du är redo så kan du gå till sidan 41 och 42 och titta på de uppgifterna som jag har gjort också och sen några till då jag har gjort det men de flesta jag i din bok och sen läser du 1170-1172 i boken och vi ses i nästa genomgång. då!